Nu Paul, kan du sätta några ord av dessa finalerna? Ja, sagtans. Målet som så vi där var att ha en här kapping vid bara amerikaner nu, som låg vid tsunami. Och taktiken var så bara att lägga hårt ut, bara att det här är inte sådana som lägga särskilt hårt ut. Och ja, det var ganska lite en överraskelse att Jaker, han som la bana Troy, bara synder det här ut igen för vanta. Hon vannade jag för att få lägga mig fram om där och ha vad jag har kört på. Men det var inte att långt på 400 meter så började jag knypa. Och jag skulle helst säga att formen inte var god nog, men formen var ganska inte rätt till en... Jag fyllde sig på att han matade, han lade sig ut och han går in. Och ja, så fattade jag sin drastrum. Men så kan man säga att det går av ett tog att jag är helt pace och var inte så särskilt nog sett än jag var i drar. Så det kan jag alltid tagga och göra och arbeta och göra ett tog. Ja. Jag helt med suttit att det lyckas ombord. Det var nog snäckor som helt... Alltså, det var högt tempo i festen, ja. Ja, det vet jag alltså. Man märkte det. Beina vägen alltså. Det finns 200 meter så märkte man att det får vara en... Att det får vara på innan. Det. Men så... Ja, det gjorde det så här nu. Ja, jag tror att det kanske var bara... Förlåt, jag syns inte för att hölja. Fina grejer. Men alltså, det blev två finalplås och jag hade att vi skulle inte ha rätt lucka. Tack för det.